Ringer på Emil Rud som avgör matchen för Falun efter 3:45 i förlängningsspel. Stjärnor på ett sätt, och det är ett sätt att göra det på. Men då, vad händer här då? Det är... Trud. Men den läckra passningen till Lund. Det är inte riktigt vad han ska göra av den. Och så tappar han den och så blir det friläge direkt. Emil Rud gör matchens första mål. Och det är ett misstag. Och misstag. Johansson till Rud. Och Rud tittar på passningen från Rud. Och så. Kikar. Och det är passningen. Det kommer ut. Halv minuten spelad och ingen direkt målchans än så länge. Här ser vi snurrgubben Rud och vi har 1-0 Falun och det är Malte Lundmark och här. Rent generellt, är det inte så? Absolut. Här är det Hambo nu. Rud och mål från Malte Lundmark den här gången. Det öppnade sig lite. Emil Johansson i sidled och det är 1-0 Falun. Emil Rud hjälper varandra genskjuter. Och så är det en felpassning och det straffar sig direkt. Nästa mål ska hamna. Rud med möjligheten i mål. Då kommer den. Måström. Rud. Ja, vilket avslut ifrån Rud. Yeah. Violetta Ring. Passning åt detta hållet istället. Här för Lundmark. Falun leder 1-0. Mark Rud och 1-4. Att stå och leta passningar samtidigt som att de heller inte tar egna avslut. Eller ska man skjuta lite? Stefan på bollen på Anton Kydell och då kommer Falun här istället med kvitteringen från Rud. Det är för Mulsjö som skapat något här. Kan läge komma och vilken kyla! Han håller bollen, Emil Rud sätter fart här. Läggspel tänkt och så kommer han in på Malte Rymel. Egentligen, han har hållit där med Rud. Fortsätt Emil Johansson som gör! Här kan han vara så kan han vara. Rud och vilken passning! Som inte har gjort något mål den här säsongen. Här kommer det fjärde. Det är... Lite rakt på. Ja, vilken passning ifrån Rud! Rud. Som han vill slå den här mot Buman på bort i stolpen. Nu hittar den här diagonalen istället mot Lundmark. Som skjuter på första stolpen. Innan Andersson är tillbaka och den räddningen ifrån Hjelmes strålande. Nu är det fulltaligt! Och då släpper han inte. Det är för att förlora mot... Ja, bra spelat. Det är väldigt, väldigt fint. Försök i Berg emellan. Och ny möjlighet för Lundmark. Holmgren Rud och då ställer det